Jag ser fram emot alla tävlingsmoment och spännande utmaningar. Stor upplevelse för livet här. Miljön är egentligen helt perfekt för Dogelito. Det är skönt att känna en gång att man lever och får en nära döden upplevelse. Självförtroendet just nu är nog nere i botten. Jag har exakt, om inte större, chans än alla andra att vinna det här. Åh, oh, ja, det är bra.